Tjena Elias. Hot hit parade. Superbucks. Series 2. Hattrick kallas de ju. Svårt att få den att synas, den texten. Du vet ju vad det handlar om i det här laget. Nu ska vi dra godbitar igen. Goda bitar. Nej. Oj. Var inte all plats. Ska vi fiska? Ska vi fiska? La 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 la. La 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 la. Här har vi foto. Vi har på Paul Stastny foto. Signerat och klart. Paul Stastny. Ska vi leta upp pucken med? Han ligger ju en påse. Man ser ju inte så jag kan inte fuska ändå. Där har vi den. Oh shit, vad är det här? Och Anton Stastny. Gammal Quebec Nordics puck alltså. Trevligt. Quebec, Colorado och... Oh, tjena. Wow. Där har vi ett riktigt monster. Colorado igen. Nathan MacKinnon. Wow. Och den certifierad Reebok-tröja. Med äkthetsintyg från Frameworth. Och den här är garanterat värd boxens pris kan jag säga. Ja, häftigt. Tack och grattis.